God morgon! Det är söndag den 11 augusti och det är dags för mig, Isak Dahlin, att börja knyta ihop de 30:e olympiska spelen härifrån Paris. Efter en invigning i ösregn som verkligen stannade hela Paris och toppades av en Céline Dion i högform sparkade så spelen igång, och vilket spel det blev för våra svenska olympier. Det började med Tara Bubblefutt som slog igenom stort medialt när hon tog hem Sveriges första medalj i judo med sitt brons och satte tonen för resten av truppen. Viktor Lindgren fyllde på med silver, Jenny Rissveds med brons. Våra seglarkompisar Vilma Bobeck och Rebecca Netzler kunde efter stor dramatik ta ytterligare ett silver. Sen så klev ju de stora kanonerna in i handlingen, även om Sara Sjöströms guld på 100 meter fritt var i den mer överraskande kategorin kanske. Att hon sen höll förtrycket på 50 fritt krönte ju bara en redan legendarisk karriär. Ja, men alla OS-medaljer är ju mäktiga, så det är en annorlunda tyngd i... Alltså tyngden i OS-medaljer är ju, ja, lite tyngre, det kan man väl säga. Och vad ska man då säga om Mondo Duplantis? Jag är väldigt glad att kunna säga att jag var på plats i Paris under den där kvällen, som ju redan nu känns som ett klassiskt ögonblick genom hela OS-historien. Vad ska du göra när du har lugnat ner dig då? Får du vara ledig något? Ja, jag ska vara ledig för din nästa typ vecka. Jag ska bara sova. Sover jättemycket. Att vi sen fick två bonusmedaljer, en ny svensk bordtenniskung och en nyväckt pingisfeber i Sverige, kryddade ju succén ytterligare, och frågan är om inte Anton Kjellbergs fullständigt osannolika vändning i lagsemin mot Japan kommer vara ett ögonblick jag alltid kommer att förknippa med mina veckor i Paris sommaren 2024. Att vi dessutom igår kväll under spelens sista kväll på spelens häftigaste arena kunde se grabbarna Åman Helvig palla förtrycket och ta ytterligare ett guld. Ett historiskt sådant i beachvolleyboll. Det blir ju bara körsbäret på OS-tårtan. Nej, det här blev verkligen ett par sommarveckor i ett stekhett Paris som överträffade mina och förmodligen både SOKs och våra atleters största förhoppningar. Och det var verkligen fantastiskt att vara på plats i Paris och uppleva OS-magin under nästan 2,5 vecka. Och med det sagt då, så skulle jag verkligen vilja passa på att tacka alla aktiva, kanske framförallt alla vi fick följa i Road to OS, men även samtliga svenska aktiva här nere. Fantastiskt bjussigt, väldigt tillgängliga och otroligt roligt att få följa med på eran resa under det här mästerskapet. SOK i sig, de kan väl inte vara annat än fantastiskt nöjda med sitt OS. Man satte upp höga mål och man nådde dem också. Och topparna har vi ju redan gått igenom. Så att då återstår det väl bara för mig att tacka alla er där hemma som har tittat under de här senaste 16 dagarna. Och vi säger au revoir och på återseende.